Har 1439 för 2A och 2B och matten 2C 1336. Vi får välja, du får välja, jag får välja vad jag vill använda. Men ett tips som jag skulle ge till er är att ni ska omvandla dem först i ledform, alltså alla A ska vara i samma led och alla B ska vara i samma led. Eller i allmän form. Och ser ni verkligen vad vill ni använda för metod? Så till exempel här nu ser ni att det finns bara y där på vänster led. Så jag skulle vilja att jag ska flytta den. Och då kan jag, det är lättare för mig att använda. Och det är samma sak här också. Och här är det okej redan så. Jag skulle vilja göra det om det är jag som läser matematik 2B. Men det var bara ett tips. Så ska vi börja göra det. Ni kan hoppa över den här processen om ni vill, men jag ska göra det så att jag ser själv att jag vill titta hur skulle jag lösa x. Så ser jag att den här vill jag flytta där, negativ 2,0x till båda led då. Så har jag i A negativ 2,0x plus 1,2y är lika med negativ 54. Den här är 0, den och den är 0. Och sen har jag 0,8 x plus 1,4 y är lika med 7,8. Och det här är knepigt. Men jag har redan positiv och negativ där. Negativ 2 har jag och jag har 0,8. Vi ska pausa och tänka lite. Jag ska berätta till er att jag har inte löst när jag löser uppgifterna i boken så jag har inte löst den innan. Så jag måste få tänka lite. Så jag pausar och pausar ni också och tänka hur skulle jag göra. Och ni skulle tänka också vad ni ska göra. Vi får se. Jag ser att jag har gjort lite problem där. Det ska vara kommatecken där. Så, negativ 5,4. Tänk på den här är 20 och den här är 8. Så 20 och 8 träffas de någonstans i 40 om jag förlänger det med 2 till exempel. Om jag förlänger den till 5 så får jag också 40. Ja, det blir bra, tycker jag. Då, om jag förlänger den här så får jag 40 eller negativ 4,0. Jag använder kommatecken, komma 0 fortfarande som de har. Och sen 2,4 y är lika med negativ 10,8. Sen den andra har vi positiv 4,0 x plus 7,0 y är lika med 7,0 20 5 plus 2 är 7 och sen har vi 40 kommatecken där och sen 35 plus 4 39. Det här blir 0. Här har vi 9,4 i. Är lika med, vad blir det? 0 minus, nej, 0 minus 8 är 2, eller 10 minus 8. Och den här blev det 9, 8. Och sen 3 minus 1 och det är 2, 28,2. Sen dividerar man med 9,4. Dividerar man med 9,4.
Så har vi y är lika med. Det blir för mycket för min hjärna. Så 28,2 dividerat med 9,4. Ja, det blir 3. Min räknare säger det. Okej, när man är klar med den så ni kan använda vilket som. Ja, det är redan. Vi skulle vilja använda 2 där nu. Så har vi 0,8 x plus 2. Jag skrev 1. Aj, aj, aj. 1,4 y är lika med 7,8. Jag tar bort y där redan direkt nu. Därför att vi är. Vi kan sätta in y direkt. Värde på y. Och värde på y är 3. Så multiplicerar med 3. Sen tar vi motsatsen till det. Vad blir det? 4,2. Minus 4,2 där också. Så har vi. Jag tar här. 0,8x. Är lika med 6. Och tar vi 3,6. 3,6. Och 3,6 dividerat med, eller 36 dividerat med 8. 3,6 dividerat med 8, så får vi 0,45. Jag menar det 36 dividerat med 8. 36 dividerat med 8, så får vi 4,5. Så dividerar vi med 0,8 båda nu. 0,8. 0,8. Så får jag x är lika med 4,5. Och då får man den där. Och i B så skulle vill jag att ni ska använda ekvation, substitution. Så har jag negativ 100 a där. Negativ 100 a. Så har jag den där två. Har jag den här ekvationssystemet då. 1000 a. Är lika med 10b minus 330. Så har jag b är lika med 27 minus 100 a. A ska det vara, inte 9. Om jag förkortar den också så har jag mindre siffror, men det kanske det är ingen betydelse. Så använd ettan. Här är ettan nu. Använd ettan så har vi 1000 a. Är lika med 10. Multiplicerar med. Vi har 27 minus 100 a. Alltså b är den hela. Minus 330. Ja, det är ingen betydelse. 1000 a. 1000 a. Är lika med 270. Multiplicera in. Minus multiplicera in också. Så har vi 1000 a. Minus 330. Så har vi plus 1000 a. Plus 1000 a. Har vi 270. 330. Vad blir det? Vi skriver. Blir det. Plus 60. Så negativ 60. Och vi dividerar med 2000. Och dividerar med 2000. Och sen tar vi. Delar med 10. Så har vi A. Är lika med. Negativ 6. 200 delar. Kan vi dela också med 2. Med 2, så har vi a är lika med, vad blir det? Negativ 300 delar. Och sen jag kallar den här till trean. Så jag ska använda trean nu. B är lika med 27 minus 100 a
skall vi 27 minus 100 multiplicera med negativ 300 delar. Sen här blir 1. Så har vi bara 3. Så har vi b är lika med 27. Positiv, positiv 3. Negativ, negativ blir positiv 3. Så har vi 30. Så kommer det. A är lika med negativ 300 delar. Eller 0,03 som er bok säger. Och b ska vara 30. Men som jag sa till er, jag föredrar att ni svarar på bråktal. Jag svarar i bråktal. Och i C, som ni ser, har jag negativ x där och negativ x där också. Ja, det är lika bra att använda addition genom att multiplicera båda med båda. Ettan med ettan eller tvåan. Det spelar ingen roll. Men jag använder ettan med negativ. Negativ 1. Så har jag negativ 0,1. S. Jag kanske gör mindre så att det blir S. Nej, Z är det. Förlåt. Z. Plus X. Minus 44. Är lika med 0. Har jag 0,08. Z plus X plus 50 är lika med 0. Adderar jag. Nej, det måste vara minus där. Förlåt för det. Jag ska bara sätta bort det. Så hjärnan funkar som det ska idag. Det är fredag idag. Så det är minus. Den här är 0. Och har vi 10, så negativ, har vi 10 där, så har vi 2, har vi negativ, det har vi 0 där nu då, 0 minus 0, så har vi 0, 0,02 z plus 6 är lika med 0, negativ 0,02 z. Minus 6 där. Minus 6 där. Är lika med negativ 6. Dividerar vi den med negativ 0,02. Negativ 0,02. Jag hoppas att ni ser. Därför det finns någon reklam här någonstans. Så har vi Z. Jag skriver här. Här nere. Z är lika med. Vad blir det? 6 dividerat med. Det blir 300 va? 6 dividerat med. 6 dividerat med 0,02. Det blir 300 som sagt. Nej, 300. Det är Z. Vi ska titta också på X senare. Okej, nu ska vi räkna på X. Och det har ingen betydelse så använder jag ettan då. Därför det är ingen betydelse just när jag får negativ bägge två. Så använder jag ettan. Så har jag 0,1 x z, inte x z, minus x plus 44 är lika med 0. 0,01 z där. Och z är 300. Så 0,1 multiplicerar med 300 minus x plus 44 är lika med 0. Här är positiv x där. Positiv x där. Här är 0 där. Så x på ena sida. 30 plus 44. Det här blir 30 plus 44, 74. Så x måste vara 74.